Kjøsermann, Simon her, og velkommen tilbake til en liten Minecraft custom map. Og i dag så kjører vi en horror map her med Kikkikik. Hallo Kikku. Hei! Hei, så vi kjører banan The Librarian, vilket er bibliotekarie på svenska. Och vi har en introduction här med 50 sidor, okej. Okay, det är en sida här. Ja, det står ingenting på de andra, okej. Okay, så vi ser både mig och Kekku om allting har gått bra. Så här är jag och här är Kekku. Hej Kekku. Ja. Hej, hej. Ja, vi ser inte varandra nu utan det är lite jobbigt. Det är lite synd faktiskt, jag önskar jag såg det nu. Ja, okej, okay, men you wake up in a library. Man vaknar upp i ett bibliotek. Du vet inte hur du kom dit eller vem du är. Det är blod på golvet och du känner att någonting är väldigt, väldigt fel. Kan du fly? Oj, oj, oj. Okay. Det finns regler där också. Regler, okej. Okay. Där rules. Använd resource packet, det har vi. Vi ska köra från difficulty hard, okej. Okay. Det lät läskigt. Vi får inte använda slash kill och ha kill. Så difficulty hard. Sådär. Okej. Okay. Story. Det var den vi läste antar jag. Ja. Okej. Okay. Är du med? Är du redo? Jag kör. Vänta. Men jag ska nu skriva upp ljudet lite. Jag kanske ska ha ljud överhuvudtaget. Ja, det kommer komma jump scares och grejer. Så det är Halloween. Eller det var Halloween idag typ. Så... vi tyckte att det passar bra att köra lite skräck här. Är du med, Kekku? Jag är med. Då kör vi. Oj, jävlar! Satan. Det var ju inte lite det pp heller. Och just det, även mitt i natten nu också. Where am I? This isn't where I fell asleep. What's going on? Så, var är jag? Det här var inte var jag somnade. You're not supposed to be here. Okej, vi ska inte vara här. Lämna nu. Vem sa det? Som om jag skulle vilja vara här. Men hur kommer vi hit? Okej, okay, så det är mig, Sarkeke. Jag är rädd. Ska vi gå tillsammans? Här. Och blod. Vilket blod alltså. Vi går efter blodet. Ja, följ blodet. Jag är rädd. Du jobbar. Chilla, gå inte för snabbt. Jag väntar på dig. Det kommer komma en jumpscare snart, jag lovar. Vad ska vi? Efter blodet? Ja. Uff, jag är rädd, Keku. Jag börjar bli extremt nervös. Ja, men snart kommer det något. Nej, jag ska. Okej, okay, Kekku. No, står du där? No, alltså, var ska vi gå? Du får gå först. Jag vågar inte gå först. Alltså, jag kommer seriöst skrika och väcka min mamma nu. Det kommer jag med. De kommer bli jättearga på mig. Okej, okay, vad har vi här? Museum och en dörr. Vi får gå in hit i museumet. Okej, okay, vad har vi? En dörr. Det går att gå in här. Jag ser inget, vänta, ah! Uff. Nu är du först. Okej, jag är först, vad är det här? Är detta en säng? Det är en kista här. Det är en säng här typ i museumet, eller vad är detta? Nej, det kan inte vara en säng, jag vet inte ens vad det är, typ ett bord. Det är nog ett bord. Ja, jag tror inte det är en säng faktiskt. Okej, vad står det här? Någon konstig kista? Var det något i den? Jag fick det där. Okej, vad är det här? En... Oh my god, jag orkar inte läsa, det är för mycket. Vi struntar i det. Ja, vi struntar i det, vi kör. Men i alla fall, vi ska försöka fly härifrån. Det är det enda jag vet just nu. Okej, vad står det här? Wake up! Vakna. Ja, jo tack, jag är rätt vaken faktiskt. Jag med. Jag stämmer på att man går så jävla sakta dock. Ja, man går väldigt, väldigt sakta. Men, så får det vara. Computer lab. Okej. Okay. Datorlabbet. Det var en massa datorer här. Ja du. Det händer inte så mycket måste jag säga. Jag var rätt dött faktiskt. Okej, okay, det här var ett helt onödigt rum. Ja. Okej. Okay. Okay. Ja, jag vet faktiskt inte riktigt vad som händer, men vi fortsätter väl utforska. Så jag antar att vi ska tillbaka nu då. Eller, nej, det gick att gå mer? Lite längre tror jag. Tror du? Vi får se. Ja, det gjorde det. Ja, okej. Okay. Nu kommer någonting här, Kekku. Håll i hatten. Jävlar! Herre Brian, okej, vi kör. Och vad jag, är det här? Jag är feg, jag erkänner. Du är rädd för Herre Brian, jag blev faktiskt inte så rädd för du blev rädd innan mig. Jag skvatt gjorde jag. Ja, du avslöjade den lite. Oj.
Här är massa tavlor. Okej, vad är det här? En nyckel som kan placeras på kvartsblock. Och en till mysterious book som innehåller massa sidor. Please wake up var sista meningen. Så jag är lite rädd. Okej, men vad har vi här? Behind you. Ja, det är du där. Hallå? Det var en kärna. Vad hände? Jag såg det där. Vad var det? Jag vet inte. Det var någonting som attackerade mig. Aj då. Dante. Men var ska den här nyckeln, tror du? Jag vet inte. Nej, vi går ut i alla fall. Ut. Han är borta nu. Jag tror han är borta. Jag går här. Jag tror han står inte där. Va? Ja, Herobrine. Var inte Herobrine där? Nej. Oh shit. Nej, jag går först nu då. Utifrån jag tror det var han som attackerade mig. Alltså, det är fett läskigt här. Jag tror det kommer. Nyckeln är till dörren rakt framåt. Där, ja. Okej. Okay. Kekar du efter? Japp. Det här känns inte bra. Det är typ mörkare och mörkare. Men nu blir det ljusare och ljusare. Book repair. Storage closet. Var ska vi gå? Vi tar book repair. Ja. Oh. Jävlar. Oh! Holy shit. Jävlar. Okej. Jag är lugn. Det är helt okej. Det var ingen fara det där. Det var inte så farligt. Det var typ inget ljud. Ljud är jag nog mer rädd för en bild ändå. Det varierar. Det varierar. Okej, här är en läskig trappa, Keku. Det är typ kolsvart där nere ju. Ja, är du efter? Jag är här. Vad är det som händer här? Det är något det är bokrum. Här. Audiolog. Vågar man lyssna på den här? Det där örkar jag inte. Okay, jag har en audio. Alltså vi är inte i creative mode, vi är adventure mode. Okej. Okay. De har nog bara tagit bort livet i resource packet typ. Ja, det är sant. Vad är det som händer här? De puttar ut. Jag hör någonting. Jag får hänga med halvt. Ja, lite halvt så. Här är ugnar. Det är ingenting i dem. Nej. Och det känns som vi ska göra någonting här. Med den här grejen menar du? Ja. Tror du? Det är ingen puzzle map direkt. Här är någonting här borta men det verkar inte. Nej, det är nog ingenting. Jag tror bara att den är så här för att det ska vara läskigt typ. Men det var inte den så här läskigt. Den här smiling på väggen här är lite disturbing dock. Jag jädrar vad glad den var. Okej, men vi har... här ska vi spela den, är du med? Ja. Hello? Hello, can anyone hear me? Jag är rädd. My name's Mark. I don't know where I am. One second I was studying trig in my high school library and I don't know, it changed somehow. Everything's really dark now. I don't know where I am. I keep hearing this voice and telling me to leave, but I don't know what it means. Does anyone know what's going on? I'm recording these discs in case anyone finds them. Maybe they can help me somehow. Please, if you're hearing this, please send help. Okej. Okay. Så någon behöver verkligen vår hjälp. Nu flyr vi. Ja, jag är rädd. Jag vill inte mer. Alltså undrar om det är han som har gjort den här mappen som hade spelat in det där. För det lät väldigt hemmagjort. Det måste det ju vara. Jag måste göra en sån här map någon gång. Tänk att spela in rösterna. Fett kul. Okej, men vi fortsätter här. Vad är det som händer? Alltså jag tror en jumpscare kommer komma snart. Jag är rädd. Här, när vi öppnar den här dörren kommer det. Jag är säker på det. Och jädra va? Ja, det var övergivet. Ja, jag går inte in där. Inte jag heller. Okej, okay, Keku. Är du med? Ja. Här är en dörr. A1. Vänta, det stod någonting på lappen. Det stod G2. Så vi ska till G2. Vi behöver inte ens kolla in de andra, tror jag. Det tar nog bara slöseri på tid. G, ja. C, D, E, F då. F och sen har vi G här. G2, ja. Är du med? Vänta, är det den eller den? Den här tror jag. Den här borta. Ja. Uff, vad är det som händer? Jag vet inte, jag är rädd. Jag också. Nej, det blir mörkare och mörkare. Nej, det var nog inte här. Nej. Här då? Här är en stege, här är en stege. Här är en musikdisk. Eller musik, med musikdisk. Och så står det J1. Okej, okay, är du med?
Oh. Hi, this is Mark again. I still don't know why I'm seeing some really weird stuff here. I have no idea what kind of library this is, and there's blood on the floor. I'm really worried. I keep seeing writing all over the walls that says "Wake up." I don't know what to mean. Am I dreaming? I hope I'm dreaming. Oh jeez. Okej, så han säger helt enkelt att han drömmer att han ser grejer. Och det låter så jävla kul för man hör verkligen att han har gjort det där hemma. Okej, men jag har J1 nu, så vi ska till J1 nu, Kaku. Och det är ändå rätt bra jordmap. Den är faktiskt rätt läskig. Vi bara skrattar åt ljudeffekterna, men de är faktiskt rätt läskiga. Okej, J1, jag antar att det är... här är någonting. Där är en till sån här. En spark. Och den kan jag också sätta på quartz. Så jag tror att vi ska tillbaka hit, Keku. Vänta, jag ska bara kolla här uppe. Nej, där är ingenting på stegarna. Ska vi tillbaks? Nej, men här till vänster borde vara en dörr här längst ut, eller? Ja, har vi. Okej, vi kör. Blod på golvet. Och jag hör vatten. En fontän. Jag följer blod. Nej, det var inte så farligt faktiskt. Man blir rädd för Herobrine dock. Han är rätt läskig. Vi har fler konstiga statyer. Alltså vi går in i varandra hela tiden. Okej, vi kollar elevatorn. Vi får nu vänta tills hissen kommer, Kiku. Jaha. Nu är den här. Vi missar hissen oss. Den här kommer jag fort. Jag måste igenom. Så illa. Måste man tajma så? Okej, och jädra, vad händer? Okej, det här är läskigt. Simon, han är... Vänta. Är vi hissen? Ja. Det är ljudeffekter. Åh, jädra. Det är ut innan den stängs. Åh, jädra, den piper. Det där var riktigt bra gjort, det där faktiskt. Det var extremt bra gjort. Det lät verkligen som man var en hiss också, att den åkt upp och ner. Ja. Vänta. Tryckte du på någonting? Nej. We're dreaming right now. This is the fantasy world. And Simon. Whoever's in here with us is trying to wake us up. But listen to me. Don't let him wake you up. Okay. Oh, kolla. Vi är en borg. Kolla. Ja, du. Okej, ta lite chill nu här. Oh, vad fuck? Jag dog. Jag är fast. Du måste rädda mig. Jag dog med. Oh. Ja, vi ska vara här. Okej. Okay. You're in hell, literally. Okej, okay, så vi är i helvetet nu. Okej. Okay. Vad är det som händer egentligen? Jag vet inte. Dog. Bara, oh jädra, är det jävlen? Han har kostym på sig. Han ser rätt fin ut ändå för att liksom vara en mördare. Han ser väldigt trevlig ut, kolla han ler och grejer. Ja. Åh jädra, han ler verkligen. Han ser riktigt trevlig ut. Okej, okay, you bastard, I'll find a way out of here. That's really not a dream. I'll kill you! Så vi ska döda honom. This map is finished and so are you. Jädra. Så vi är klara? Jag vet inte. Var det här allt? Är det slut? Det var faktiskt ganska läskigt, men jag trodde att det skulle vara lite värre med jumpscares. Det trodde jag med. Jag blev rädd några gånger dock. Ja, alltså det var ju några gånger man hoppade till. Speciellt när den där grejen kom ut på skärmen. Ja. Jag förväntade okay. mig fler sådana dock. Ja, jag också. Jag trodde det skulle vara jättemånga. Men det var ändå en ganska så bra map. Jag gillar verkligen ljudeffekterna han hade spelat in själv. Ja. Till nästa Halloween måste jag göra en egen map. Det hade varit grymt kul. Så okej, men jag antar att det tar slut här. Så förhoppningsvis så tyckte ni att den här videon var någorlunda bra. Som sagt, jag önskar att det var lite mer jumpscares i mappen. Men ja, jag tror faktiskt att vi spelade den precis som man skulle. Eller vad tror du? Tror jag med. Ja, så i sådana fall är mappens fel. Okej, <Okay. laughs> men tack för att ni kollade och hoppas att ni har haft en bra Halloween. Så gilla gärna videon om ni ser mer sådana här skräckgrejer på kanalen. Och grejer med cams och grejer så...
Yes, skulle vi nå 500 likes så skulle det være awesome. Så kommentera också nedan om ni vill kommentera något kul. Så fan, så bra. Så ses vi i nästa video. Hej då, Kekke! Hej då!